Välkommen till Stiftelsen Aktiva. Jag heter Lotta Karlsson Andersson och är vd här på Aktiva. Aktiva bildades 1989 i syfte att hjälpa personer med funktionsnedsättning att komma vidare ut i arbete eller studier. Och det är fortfarande så här nästan 35 år senare den viktigaste delen i vårt uppdrag. Vår vision och värdegrund handlar om alla människors lika värde och att alla människor också ska ha möjlighet att ha tillträde till arbetsmarknaden. Och vi ska kunna ge stöd i att komma dit, till ett arbete, till studier. Vi vill också att Aktiva ska vara en pålitlig, god samarbetspartner till våra deltagare, till kommuner och till Arbetsförmedlingen. Aktiva består av tre delar. Vår jobbverksamhet, där vi har avtal med länets kommuner och avtal med Arbetsförmedlingen. Aktiva-modellen eller supported employment är ju en metod som har utvecklats under lång tid. Metoden används ju i arbete med människor som står långt ifrån arbetsmarknaden. Vi har också ett samarbete med Örebro universitet för att kunna hålla oss uppdaterade med aktuell forskning. I korta drag så kan man säga att supported employment är uppdelad i 5 steg. Överenskommelse med deltagare, yrkesprofil, jobbsökande, arbetsgivarengagemang och stöd på och utanför arbetet. I verksamheten så jobbar arbetskonsulenter, företagskonsulenter och arbetsledare. Våra arbetsledare jobbar i det som vi kallar för arbetsförberedande verksamhet, där vi kan testa och pröva arbetsförmåga. Vår projektverksamhet består av en mängd olika projekt som är finansierade främst via Europeiska socialfonden, ESF eller Erasmus+, och i vissa andra fall även av andra finansiärer. Vår utbildningsverksamhet utbildar andra professionella i de evidensbaserade metoder vi själva jobbar med. Supported employment, som kan beskrivas som en paraplymetod för fler metoder. IPS, Individual Placement and Support. Metoden ska ge stöd till människor med psykisk ohälsa, psykisk funktionsnedsättning. Supported education, som ska stötta människor i att kunna fullfölja sina studier. De här metoderna grundar sig i att vi ger stöd till personen, men personen själv är den som så att säga styr över sitt egna arbete och sin egen progression. Och vi ska kunna vara ett stöd och en hjälp på vägen. Och det viktiga är att det får ta den tid det tar. Har man varit borta från arbetsmarknaden väldigt länge så behöver man oftast ganska lång tid för att också komma tillbaka till ett yrkesverksamt liv.